Hej och välkomna tillbaka till Mera Dö och Pepsis 1.17 server. Vi redan fortsätter mina. By the way, det blev... Lägg. Åh, jag kommer dö. Bra början till en let's play. Men ja, så vi ska redan nu plocka upp alla de här blockerna. Kom igen. Det är väldigt, väldigt, väldigt laggigt på den här servern och den håller på att falla samman. Men vi ska redan försöka nu... Jag försöker skaffa till mig material för att jag behöver det. Liksom, alla håller på att lefta och joina. Jag måste redan kolla lite med de här lakerna. Vartifrån kom vi och vartifrån gick vi? Jag kom ut med de här... Så kunde jag sitta lite om. Jag har inget träd. Jag använder Mr. Dr. Krauss. Väg upp. Om han har en slagare så väg upp. Hallå, goda, hej. Vad gör du? Lög du upp? Oh nej, du hade en trappstege. Nice. Eller stege. Det är bara stege. Diamonds. Oh, wow. Vart kommer vi ens? Vad händer? Ah! Dr. Krauss, du är in my face! Oh, wow! Så, vi har järn, vi har saker, vi sätter kol dit och vi sätter 13 iron dit så att vi får lite, vad ska man nu säga, järnarbor så att vi inte dör. Sen behöver jag mat. 00, spam brukar aldrig vara 00. Slut ljug. 00. 00. Det tror jag inte. Liksom... Finns det något djur hit? Jag kan inte om man ser något. De gömmer sig för att de vet att jag ska komma och äta upp dem. Eller slakta dem, heter det. Finns det någonting? I see you, pig. You're mine! Okej, kom igen. Aha! Piggly pig. Där är du. Oh ja. Dead. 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 Servern håller på det. Får jag bo med dig? Behöver inte skrika. Oh, saplings. Nice. Du kan vi plantera dem ovanför vårt ställe. Jag tar upp dem här på samma. Liksom, wow, wow. Du. Caius ST. All right, let's see. Där är kol. Vi kan ta det. Liksom, vad har hänt? Liksom. Oh, ett torn håller på att komma upp där. Nice. Var det en sheep? Eller en get? Eller vad är det? Det där är han, tror jag. Mr. Dr. Krauss. Yes, it's me, Dr. Krauss. Hello everybody, my name is Dr. Krauss. Liksom, vad har hänt här? Vad gör du? Håller du på att laga en blast furnace? Du kommer dö. Bra! Dö! Okej. Okay. Behöver mer mat. Vi sätter det dit. Med kolen. Och sen så kan vi hitta på något annat. Vems hund?
Whitelist is now turned on. Bra Pepsi. Varför är det igen stängd av? Oh no. Hitta på ett bättre sätt att skaffa det. Jag tror att det här blir ingen lång let's play. För att om servern är nu ren laggig och det är, vi är på episod 4. Så det är inte så jättebra. Liksom. För att jag säger inte att servern är dålig. Jag säger bara att det där att om det är jätte laggigt. Så vem vill spela på det? Om allting bara står stilla och laggar framåt så är det inte så jättebra. Plantera träd. Plantera träd. Har vi benen? Ska vi kolla. Yes, vi har ben. Nice. Då kan vi använda det. X. X. Nähä, inte då. Inget. Slash kill. Finns det något att göra hit? Diamonds. Diamanter. Ska vi ta lite blomma? Far. Jag ser dem. Vad är det? Jag tyckte att jag såg någonting. Nej, tydligen inte. Hej far. Hur mår ni? Vad är det där? Tack. Det är den där ravinen som jag talade om. Nej, det var inte en ravin, det var en mine. Och ganska mycket järn. Jag är riktigt nej åt det. Den här servan ska fungera. Det här är varför Twilight Dragon aldrig hostar upp sina egna servar på grund av lagge. Jag försöker göra mitt bästa när jag spelar på sådana här servrar, men någon brukar inte gå så jättebra. Vi använder yxan istället. Effektivare. Så, tack. Oh, där är kycklingar. Bra idé. Där är de. Ja! Pappa! Mäh! Farliga monster. Var det inte hit någonting annat också? Jag tyckte att jag såg någonting roligt. Oh, vi skulle kunna ta en av varje träslag så jag kommer att hugga ner dig. Om den särman låter mig hugga ner den utan att det laggar och stör hela världen. What? Jag börjar alltså den här episoden här. Jag börjar med att jag har en sista let's play på den här servern. Servern på riktigt håller på att falla av och gå sönder. Och jag har så mycket annat att göra på inne på Pepsis till livestream. Så jag måste kolla på Hanoms chatt och så vidare bort för att det blir lite mindre kaos där. För att det är mera problem där än på här. Jag har servern laggar av. Det är inte som att det laggar apa för att man kan inte spela rätt, men jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas ni har tyckt om den. Kom ihåg att ge en like och skriv något roligt i kommentarerna. Och det var sista episoden som jag sa. Så kör tummar och ha det bra. Hej då.